Hej och välkomna till PS2013, en video på det här. Jag ändrade planer, jag tänkte göra köra lite Champions League. För jag kände att jag vill köra det faktiskt. Champions League, tävla, ja. Of course, Barcelona. Okej, vi tror vi ska möta en turmatch med de här. Nej, nu blev det fel position här. Som det inte får vara. Och förlusten. Fel position tror jag. Vänta lite. Jordan Alba, klart. Sanchez. Okej, vi bytte inte plats på han. Och Pedro i alla fall måste vara med. Alltså han är bra tycker jag. Han avgör det ju massor. Han har avgjort massa grejer, har han gjort faktiskt. Ja, det eller Adriano ska vara självklart vara med. Nu har man nu är min laguppställning klar faktiskt där. Okej, men då kör vi. Jag är redo för avspark nu alltså. Nu är jag 100% redo för avspark. Ja, jag vill bara köra matchen här. På Camp Nord. Camp Nord. Aj. Fan. Nej men skojar det? Mål. Okej. Då visar vi dem vart skåpet ska stå då. Nej. Ja, nu börjar man vänja sig och köra två helt plötsligt. Typ. Okej, bra Iniesta. Bra. Eller via till Messi. Tillbaka till Villa. Till Alex Sanchez. Till Danny Silva. Eller Danny, jag tror Silva. Eller Alves, men Alves. Inte Silva. Nu, jag tänkte på en annan spelare. Som ni vet så tänkte jag bara på en annan spelare. Jag tänkte på en annan. Oj. Han försökte testa sin lycka. Bra! Piqué alltså han, nu gillar han mer än någonsin faktiskt, som spelare. Nej. Via, du gjorde bra, fast inte till slutet. Kan du få till det? Nej, eller Sanchez, det är lugnt, vi får en hörna. Mm.
Nej! Dumma målvakt. Piol kunde ha satt den där, alltså. Han kunde ha satt den där så det vet jag. Jag vet inte om det här är sista matchen tills utslagningskampen. Jag och The Good Game, vi är redan där. Fast med ett annat lag då, ja. Det var hans, eller jag låter, när vi startade den kändes liksom att jag fick fan få välja lag. Även för mig spelade det ingen roll, så han valde Real Madrid. Och ta med typ i utslagningspunkten eller vad heter. Jag kommer inte ihåg vad det heter faktiskt. Hej, allå. Såklart så kan inte han döma. Det där var solklart en frispark. Om ni frågar mig faktiskt. Alltså, du letar alltså. Fast jag vill ha FIFA eller PS 2015 faktiskt. Eller 16 som kommer snart. I alla fall, för då får vi Ivan Rakitic och Neymar såklart. Och jag vill ha Neymar, men de här duger ju nu också. Så det är lugnt faktiskt. Det är helt lugnt om jag får säga det själv. Det där var bra. Nej, men, jo, nej men satan, perkule, morre, ritto också. Kom igen Dan Alves, bra, du är fan bäst på det där. Nej, om jag hade gått in hade jag blivit faktiskt chockad över mig själv. Men alltså, nej, bra där. Jag tänkte väl att det skulle vara en hörna till oss. Men ja, sen är det självklart över. Satan, det är kul, morgonen, det är där också. Jag svor lite på finska där bara för. Ja, jag blev lite, jag tyckte att det var riktigt synd att det inte gick in där så. Men första gången jag sa det här, det var ilska tror jag. Jo, jag tror att det var ilska. Ja. Men varför ska han passa sig något långt för? Det är okej man är lite långt bort, men inte när man är en liten bit från varandra. Nej, skojar du med mig? Hej! Nu behöver jag verkligen någonting att hämta mig åt. Vi är i kamp. Nej! Det skulle vara turn nu, eller ni skulle ha sett mitt ansikte. Jag blev bara, skojar du, varför satt den till den? Om man ska sätta den, men om man ska sätta sådana bollar så ska man vara lite från målet. Då kanske man sätter den. Men jag vet inte hur det är, för jag tror det mest av 98 perform tror jag. Men jag har faktiskt inte fuskat fram det, för jag vet inte hur man gör det faktiskt. Så, men det står faktiskt att han har 98 på form. Så
Och jag undrar, hur kan han ha 98 perform? Eller om man säger det. Alltså jag har förväntningar på en sån som är så hög i perform. Ja, det där, vi kommer komma ikapp, det känner jag. Vi kommer komma ikapp. Även om, ja, någonting kommer rädda oss. Någon spelare kommer rädda hela laget. De får inte vinna det här. Det får de verkligen inte göra. Alltså jag vill verkligen vinna det här faktiskt. Och jag går aldrig ut med målvakten. Det gör jag aldrig. Alltså det är egentligen en dum grej att göra. Och det kan vara bra ibland, men alltså det är ingen bra att göra, för att då har de en så stor chans att göra mål. Hörna. Nu ska chansen ut mot Pedro. Nej, det där var en chans för Pedro precis när han skulle komma in. Och Bispakletas. Om man hade gjort det där så hade det varit en stor hjälte för mig, även om vi ligger under med 2. Även om vi ligger under med 2. Alltså, det där är så himla kungligt att göra om man gör. Alltså, en bicicletas in i mål, det är så jävla snyggt. Alltså, Sergio Busquets som gjorde en bicicleta. Från hans synvinkel så är det hur grymt som helst att göra mål därifrån. Bra, Dani Alves. Du vet, du är my man alltså, du är my man alltså. Han vet ju hur han ska göra det. Han vet ju hur han ska göra det såklart. Bissa kletas ut. Yes, bra Messi, good Messi, såklart han inte gör det. 2-0, sen leder det, jag vill vinna den här matchen. Där springer han varm med bollen. Jag tror att han är glad. Bra Messi, bra att du gjorde det. Om man gör 2 mål nu, är det alltså hat-trick faktiskt.
Han kanske lyckas göra ett hat-trick framför fansens ögon, som man säger. Det här spelas ögon och våra ögon. Fett. Man kan säga så här, jag är ett Barcelona-fan faktiskt. Det vet ni säkert. För ni har ju sett mig spela med Barcelona så många gånger. Och ni vet att jag alltid väljer Barcelona. Framförallt liksom. Alltså liksom. Men Satan. Om han satt den där, det är så bra. Ingen press nu, Krista, ingen press. Jag heter Demis Gamer, så var det jag. Alltså det är mitt YouTube, eller Demis Game of Games, det är mitt YouTube-namn, och mitt spelnamn är Demis Gamer såklart, som ni vet. Skott på mål så har vi gjort det mest av allt. Nu behöver jag sätta en i alla fall. Om jag sätter dig en... Oj, du är för kung. Alltså, du är för kung. Han är kungen i djungeln. Eller han är kungen i plan. Det är så. Han delar tronen med Messi. Han delar faktiskt tronen med Messi. Kom igen Messi. Kom igen Lionel Messi. Du behöver göra ditt bästa nu. Ja! Piqué, han är hjälten. Han är hjälte. Alltså han blir dagens matchhjälte. Det där är så jävla bra, Piqué. Du är så bra. Jag visar vart skåpet ska stå alltså. Ja, det gör ingenting att det blir 2-2. De kommer blåsa av tror jag. Avblåsa av såklart. Där vann. Det är 2-2 mellan lagen. Men jag tror ändå att jag har ledningen. Jag tror att Piqué är matchhjälten. Vi kan se från början här. Bayern München tror jag att de heter, förlora. Bayern München förlora. Tror jag. Milan 1-1. Paris Saint-Germain 2-0. Real Madrid 1. Vi 2. Juventus 3. Jag hoppas att vi... Yes! Vi är i ledningen alltså.
Stegen inte av handkanalen sparas. Jag undrar hur många matcher det är kvar tills vi får köra, eller tills vi kommer till, ja, till de viktiga matcherna helt enkelt. Jag tackar i alla fall för att ni kollade, så syns vi i alla fall i nästa avsnitt. Och ja, tack för att ni har kollat. Och jag hoppas att ni har tyckt om den här matchen, hoppas verkligen att ni har tyckt om den här matchen. Och så hörs vi, så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera och lämna kommentarer om ni vill. Så syns vi i nästa avsnitt, så hörs vi. Hejdå, hejdå mina gamers. Gamers, ja. Hejdå, igen. Thank you.